Hej, jag tänkte att om vi kan börja prata, om ni inte känner till Iris, välkomna! Både performance och video. Nu kommer jag av mig. Har en bakgrund i teater. Så det är ganska naturligt att du går in i många olika roller. Och en av de här rollerna är Vaska Pintan, vi ska se i samtalet. Hur startade du ett One Woman Punk Band? Jag blev tillfrågad att göra en performance när det skulle vara en visning av en dokumentärfilm om Hallam, som var det första Riot Girl-bandet. Och då tänkte jag, jag hade skrivit att Vaska Pinten var ett väldigt bra punkbandsnamn. För det var då när folk vaskade mycket saker, till exempel champagne. Och då tyckte jag att det var roligt att vaska en fint, för det var så att man slängde bort det mest värdelösa som fanns. Och att man hade det i sin liksom... Det var det enda man hade möjlighet att vaska på något sätt. Och så tänkte jag att jag har liksom aldrig sysslat med musik. Jag har gjort i princip kanske allting annat, men jag ansåg mig vara extremt omusikalisk. Alltid lyssnat mycket på musik, men också tror jag varit omgiven av att musik har varit, alltså, mycket så killar som spelar i band och det är de här 10 000 timmarna på gitarr och det är liksom det ena med det fjärde. Så då bestämde jag mig för att bara starta ett band. Och så fick jag låna min dåvarande pojkväns elgitarr. Och så lärde jag mig 3 ackord som var E, A och D, tror jag. Och så skrev jag 3 låtar. Och körde dem en vecka efter. Och sen, och då hände det någonting som, alltså det kändes som att det var bra och viktigt. Och väldigt roligt. Det var så mycket roligare också, för att jag, när jag gjort performance innan, har jag gjort mycket föreläsningsperformance. Och ganska så smarta, brainy saker. Mycket jobb med PowerPoint och försöker liksom redogöra för konst och ekonomi. Så det var väldigt skönt att göra någonting som bara handlade om ett rent känslouttryck. Och som var någon typ återgång till konst som någon så här... Att konst kunde handla om känslor och så. Men det centrala blir ju alltid att det är texten som du börjar från. Ja. Och det är i Vaska Pinten också, det är låtarna som du skriver. Ja. Men de här känslor, vad handlar låtarna om? De handlar om lite olika saker. De första låtarna handlade mycket om sex, fett, socker bland annat. Och om att röka cigg i skogen. Jag tror att det var det. Det handlade också om Vaska Pimpen. Låten var mest att jag skrek Vaska Pimpen och så körde jag upprepade E-ackord efter det. Men sen har det ju varit lite olika låtar. Men jag skulle säga att de ofta rör sig kring någon form av desperat sexualitet på något sätt. Och, någon allmänt desperat och också ganska ledsen känsla. Du brukar använda dig av olika karaktärer. Vaska Pinten är ju en. Mm. Sen så tycker jag att skådespelerskan har lite de attributen också. Mm.
som jag använt dig av förut, den här råa sexualiteten, fast den är mer kontrollerad kanske. Mm. Finns det något sammanband mellan de här olika karaktärerna på andra sätt? Alltså, det som finns väl var att innan de just, jag gjorde ett verk där jag spelade karaktären skådespelerskan som var arbetslös och gick runt hemma och kallade på något sätt om det här objektet och subjektet. Hur som helst, innan dess så gjorde jag ju flera karaktärer där jag var framgångsguru, jag var liksom föreläsare, men där jag var Iris Med, så där jag jobbade med att liksom använda sig av min egen identitet som en karaktär och på något sätt visa på att karaktären är en skapad roll som jag liksom fortsätter skapa. Mm. Så att i och med The Actress gick jag ju in i en annan, det var ju ett brott från det, för där sa jag att det här är en annan karaktär som inte är mitt namn och det är inte jag. Och Vaska Fimpen är ju verkligen så, hon är ju helt, hon är ju som en egen person. Mm. Jag känner att jag inte har någon liksom ansvar över henne, utan hon får göra vad hon vill och vad hon behöver göra. Mm. Hon är som en stor liksom jag, drift på något sätt. Men sen hade jag ju också samma morgonrock för båda karaktärerna. Ja, just det. Ja. Det kan också vara en sån talande. Just det. Det är ju ett material också som återkommer i installationen. Den här rosa sidan. Tyget. Jag tänkte om man går till första gången jag hörde talas om dig var när du gjorde den här kom. Och den formen har jag använt dig av en gång till, det har vi gjort tillsammans. Vad är det som är så intressant i, för en annan del av Iris konstnärskap handlar väldigt mycket om ekonomi, så det är väldigt återkommande på många sätt. Och då är det både personlig ekonomi men också konstekonomi. Och auktion är, för det fick du ju väldigt mycket press runt. När du hade det på, det var på Clarion. Den första. Ja, den första. Och då, vad var det du auktionerade ut då? Jag auktionerade ut, då hade jag gjort en serie liksom mindre auktioner i min ateljé. Jag hade börjat auktionera ut också performance. Alltså att jag auktionerade ut att jag kom hem till folk och pratade om konst och ekonomi med dem. Som senare blev mitt egentliga arbete kring konst och ekonomi. Men då imponerade jag även ut min karriär. Som var så att köparen får 10% av min årsinkomst 2030. Och den såldes för typ 2000. Men ja, vi får se vad jag tjänar. Men det var väl en sån idé om typ det tionde. Jag vet inte hur flytande det där med pengar är. Och också lite den om att du alltså idkar, alltså som konstnär så idkar man inte någon form av välgörenhet mot konstköpare. För den senaste auktionen som du och jag hade, då auktionerade du ut en serie teckningar. Ur serien Hora säljer konst. Ja. Där det är en bild på en hora som säljer olika saker. Gjorde en väldigt fin affisch på hora säljer Platons idé om en stol. Och då, det är så roligt med de teckningarna just för att du... min favorit är nog hora säljer den manliga blicken. Just det här typ att rita något som är så abstrakt. Och det tycker jag du gör väldigt bra. De här teckningarna, hur började du med dem? Jag tror att det var att jag skrev Hora säljer konst på en lapp.
Så tyckte jag att det var väldigt kul. Och sen så gjorde jag en teckning där det var typ hora säljer. Jag tror att jag var en av de första där hora säljer plattan som delade en stol. Mm. Och så var det ju bara ett sätt, alltså det var ju också bara ett sätt att göra roliga. Alltså dels var de, alltså bilderna av horan var ganska lika mina bilder av kvinnor som jag ritade när jag var liten. Det var så ganska liksom förenklad som horegestalt. Och sen att det var roligt att just rita de här olika mer abstrakta idéerna som alltså hora säljer typ. Vad är det typ mellanrummet mellan hunger och mättnad? Och hur man kan visa det. Eller hora säljer en hora som säljer en hora som säljer en hora som säljer en ros. Ja. Då får man rita tre horor. Alltså det är en, ja. Men sen så är det ju, sen har ju det blivit, har jag ju skrivit, eller håller på och skriver poesi på samma tema om hora säljer konst. Och där jag vill jobba med horan på samma sätt som jag jobbade med skådespelerskan. Så någon form av liksom metafor över människan liksom. Men det är också ett, alltså horan är ett väldigt problematiskt begrepp att använda sig av. Men jag tycker att det är roligt att jobba med det just därför. För att det finns så mycket, mycket fallgropar i det. Och att det är också att man kan dels jobba med det som vad betyder själva begreppet. Men också vad betyder liksom sexuella aspekten i det och vad är typ den arbetsmarknadsmässiga. Alltså vi alla liberala horor här så gäller det citatet. Ja. Och liksom att jobba med kultur och konst. Ja, exakt. Så det är väl. Men sen var det ju väldigt roligt också att få rita liksom. Jag inte har gjort det på väldigt länge. Det har varit så mycket text och mycket performance. När du gör performance. Det är inte ofta som de är så dokumenterade, eller? För du har videoverk, men de är liksom... De är separata. Jag tänker att dokumentation av performance tycker jag oftast är ganska dåliga. I min erfarenhet. Att det är väldigt svårt att få det att se, att vara liksom intressant. För det ser... Man förlorar någonting som är typ anledningen till att man gör performance, vilket kan handla om någon som närvaro liksom. Så då tycker jag att det är roligare att göra helt enskilda verk av de performanserna. Och det har vi gjort just när jag har gjort sådana, hållit på med ett projekt under längre tid som leder fram till performance. Så gör jag alltid en, jag försöker göra liksom en videoversion av det, som är fristående. Sen har jag ju, alltså Vaske Fimpen finns det ju en rad olika dokumentationer av. I liksom lite skiftande kvalitet, men det känns bara, det känns liksom roligt för att det är också musik, det är liksom inte, det funkar och det kan vara lite dåligt, det är lite dålig ljudupptagning och det är liksom lite, ser lite dåligt ut, men det ger ändå någon bild av någonting och det är liksom, jag tycker att det går bättre med det, med formen och så. Dina videoverk brukar vara det är liksom du som är i centrum och så gör du något. Min favorit kommer alltid vara How to Sell a Man's Soul. In order to eat. In order to, ja, in order to eat a man's soul. Jag bara tar på. Och där är det, alltså den är så himla rolig för att du är väldigt allvarlig och så har du en slideshow på sådana bilder som ibland passar i, som passar in väldigt bra, men det är som en meme nästan. Så här, det är liksom det du säger så kommer en bild som är väldigt rolig men du säger på ett väldigt allvarligt sätt. Alltså, så här, det är så mycket att googla. Ja, precis. Men också så här, det du säger är ju väldigt sant för att när man säljer konst så säljer man ju liksom en bit av sin själ.
Och det tycker jag att du återkommer till, på många sätt. För att, om i de flesta texter du gör. Men vi kan prata lite om ditt manifest som kom ut förra året. Som var väldigt personligt på många sätt. Men ändå, för vi har läst upp det tillsammans, att det finns liksom en annan röst där. Hur kände du med att ta in någon annan att göra ett sånt performance med, när det inte bara är din röst? Jag tyckte att det var väldigt skönt. Jag tyckte också att det var skönt eftersom just att du läste upp de delarna som var mer personliga. Och det blev en typ av distans då ifrån det som är det jag skriver utifrån mig själv, att det blir också sakligt på något sätt. Alltså att man blandar ihop det som är så här rejäl fakta om konstekonomi och det som är hela känsla av konstekonomi. Alltså den desperationen, att man ger den lika stor, liksom, vad ska man säga, akademisk tyngd som man ger ett resonemang om hur typ konstmarknaden fungerar. Att den är liksom lika rejäl på något sätt. Och jag tänker att, alltså just att det återkommer i, alltså det du säger med att man förlorar en bit av sin själ eller någonting, är väl att jag tänker att vi har att vi har någon form av kris att leva i det samhälle vi lever i, när vi ändå i sån här grad måste saluföra oss själva. Och jag tänker att vi inte riktigt vet vad det priset är ännu. Men jag tänker att det påverkar oss jättemycket. Eller jag känner att det gör med mig i alla fall. Att man liksom håller på och kapitaliserar ens psyke och ens känslor och ens relationer.